Hej och välkommen till Lundbergs filmklass här. Jag heter Magnus. Och jag heter Lennart. Hej, hej. Och idag har vi med oss en gäst. Vi har med oss... Lars Landström, gammal kulturredaktör. Ett filmintresse. Ja, du har ju bevisat oss en gång tidigare faktiskt. Men nu är det ju en helt annan film du vill snacka om, va? Ja, det är en film som jag... Jag såg den alldeles nyss. Fast det är... Jag har ju sett den ett par tre gånger tidigare. Det är en film från 1950. Ja. Men en Kurosawa, det var en japansk filmregissör. Och det kom ut en box här förleden som jag såg när jag tittade ja, om det efter Kurosawa-filmer. Och det visade sig att för några år sedan gjorde man en restaurering. Du kan visa den förut. Ja, digitalt restaurerad. 6 samurajfilmer av den här Kurosawa. Och Rashomon är den första. Och den är från 1950. Eller Demonernas port som den heter på svenska då. Och det är ju det som är hans genombrottsfilm, åtminstone i västerlandet kan man ju säga. Ryktesvis är det den här filmen som inspirerar dem att införa pris för bästa utländska film på Oscarsgalan. Och då är det ju en rätt bra film, måste man ju ändå säga. Ja, och jag tycker ju att det är en bra film. Svartvit, 1950-tal, Akira Kurosawa, kan det vara bättre? Vill du gå igenom handlingen lite fort? Ja, men handling, alltså det är en kvinna som har blivit en man som har blivit mördad med en kniv och hans fru har blivit våldtagen och sen av hur det gick till som det är alltså först är det en bonde som ger sin version eller så han berättar som berättar vad han såg helt enkelt. Och så berättar hon och så berättar våldtäktsman det är en skurkaktig Toshiro Mifune. Är det Toshiro Mifune? Ja, som är banditer. Ja, just det. Den store Kurosawa skådespelaren. Ja. Och sen är det ju då en samurai också då. Ja, den här mannen som är dödad är en samurai, va? Mm, men han berättar ju sin historia också, fast via medium då, alltså. Ja. Så det är ju lite udda på så sätt. Ja, det är... Och man får ju alltså olika bilder om vad som har hänt. Det är ju det som är det intressanta, va? Ja, och frågan och vem av de här människorna som ger den sanna version, det känns inte särskilt angeläget tycker jag. Jag är tveksam om det är att alla vill ge en bild av vad som har hänt som passar dem. De vill ge sin bild som ställer dem i bäst dagar så att säga. Titan är det ju samma historia, det vill säga att den här samurajen har blivit mördad och att banditerna har haft sex med hans fru eller våldtagit hans fru beroende på vem som talar då. Men som du säger, alla försöker försköna historien och ställa sig själv i bäst dagar och ja, helt enkelt komma fram som hjälten i historien. Fast det finns ju inga hjältar. Nej, precis. Och det visar ju en hel del om människan, tycker jag. Va? Ja, att människan kanske vill göra sig lite för mer, göra sig lite bättre än vad man är. Vår filmkanal är lite bättre än vad andras filmkanaler är, tycker vi. Men det finns säkert någon som tycker att vi håller på med rena rama skräpet också.
Men jag hoppas att ni som tittar ändå gillar det. Ja. Det känns som att det är så vi människor fungerar, att vi vill försköna oss själva och vi vill liksom böja lite på hur det var så att vi inte verkar så vi har alla någonting som vi borde ha dåligt samvete för, men istället för att erkänna det här som vi borde ha dåligt samvete för, så säger vi, så förskönar vi det lite grann. Jag skulle vilja säga, det här är bara de yttre ramarna, alltså den här våldtäkten och mordet, utan det är ju som du säger, den handlar ju om alltså människan i grund och botten, och att man vill ju alltid framstå som den som är bra helt enkelt. Ja. Ja, det finns ju några intressanta scener i den här filmen, och i början så går man ju genom en lång skog och så där, en lång scen. Och sådana scener gillar jag, när det är långa scener och det är inte klipps så väldigt mycket emellan hela tiden och så. Vad tycker ni om Kurosawas sätt att göra film på då? Jag tycker det är ett fantastiskt... Jag skulle vilja använda ordet fantastiskt sätt att berätta egentligen. Även om det blir 71 år sedan han gjorde filmen. Den skiljer sig. Alltså, han har ju väldigt bredd på sitt filmskapande. Alltså, jämför det till exempel Dodes Kaden med den här. Eller om du jämför Sju samurajerna med den här. Och om du jämför Der Zuzala med den här. Liksom, det är helt olika typer av filmer, men han lyckas ju alltid fånga karaktärerna på ett väldigt bra sätt, och det är det jag tycker är styrkan med hans filmskapande. Men sen är det också vackra bilder tycker jag. Han jobbar väldigt mycket med ljuset och sådär. Starkt solljus och påverkar lite grann vad jag kommer ihåg. Och det till exempel inledningen när det är någon, jag vet inte vad han är, det är något, till något tempel som, jag tror det är ett tempel. I alla fall så sitter en präst där. Och en jordbrukare, alltså jag tror det är en jordbrukare som ger sin bild av det här mordet då. Och så börjar det, och det regnar också, och regnar, det är någonting stämningsmässigt med inledningen också som är, ja, den drar in en i filmen helt enkelt, dras in i filmen. Jo, nämen sådär. Och sen kul, till och med den här jordbrukaren som du säger, till och med han som är utomstående och inte har någonting med händelsen som sådan att göra, börjar också försköna och liksom framställa sig själv som någon hjältefigur. Liksom. Ja. Ja, det är sån är människan uppenbarligen då. Det är åtminstone det som regissören vill framhålla det. Den här mannen som han har egentligen ingen betydelse i filmen. Det är en som kommer till tempel och det regnar, och då sitter prästen, en präst och en jordbrukare som har bevittnat, eller som är vittne så att säga, jordbrukaren, och prästen kan man väl säga kalla ett vittne också. Och prästen säger, ja, men en död man kan inte ljuga, säger prästen. Alltså hon har, frun till den här mördade mannen har ju liksom fått han att tala från andra sidan så att säga. Och då säger den här mannen som inte är någon särskild alls, alltså,
Ja, men det människa ljuger alltid och förskönar alltid sig själv. Och det är Kurosawa själv som det är Kurosawa själv som har lagt den repliken. Eller som har skrivit den repliken. Det är jag helt säker på. Mm, ja, det är lite häftigt. Det som skiljer den här, jag tycker den här tilltalar den på lite emotionell plan om det jämför med de andra samurajfilmerna han har gjort. Alltså, De sju samurajerna och Jojimbo, det är ju lite mer åt actionhållet. Mm. Den här innehåller ju dramascener som är väldigt, väldigt starka. Och det som kanske är kändast från den här är väl våldtäktsscenen, tror jag faktiskt. Ja. Den är riktigt otäckt den här filmen på sina håll, även andra scener. Ja. Eller, ja, absolut. Alltså, den våldtäktsscenen är så... Ja, den är ju inte explicit, eller liksom, man får inte se någonting egentligen. Men den, och det är kanske just därför så är den väldigt otäck också. Mm. Ja, det finns ju andra regissörer som jobbar. Om du kollar Hitchcock i Psycho till exempel. Alla tror ju att de har sett liv ner huggen i den där. Mm. Du ser ju liksom inte alls när kniven träffar. Nej. Du ser bara blodet på golvet. Ja. Jag tror du har en poäng där. Det blir, alltså när man föreställer sig någonting, då blir det blir hemskare när du faktiskt får se det. Ja, det tror jag absolut att det är. Alltså det är precis som du säger, liksom Hitchcock, det är en bra jämförelse. För det är lite grann samma sak. Att man tror att man ser någonting. Mm. Men till skillnad från de här splash-filmerna där man verkligen får se allt blod och sånt där, som jag oftast är lite, de är sämre filmiska oftast. Mm. När man visar det, då blir det mindre hemskt. Det hemska blir mindre hemskt när man visar det. Alltså man visar när människan blir knivskuren eller knivhuggen eller vad det nu är, kan vara för någonting. Kurosawa har ju fått kritik i Japan för han är för västerländsk då. Men jag tycker att den här filmen, ja, jag tycker att den funkar ju jättebra för oss i västerlandet. Så det kanske ligger någonting i den kritiken, jag vet inte. Jag tror att den kritiken bottnar nog lite grann. Kommer nu rätt hög utsträckning, tror jag, från det att han visar hur vi människor är som, och det finns ingenting som vi tycker är så jobbigt som att höra sanningar om oss själva. Ja. Prestationer. Nej, och det märker man ju definitivt i den här filmen. Det är det som är liksom grundbulten i den här filmen. Sen skådespeleriet överlag tycker jag håller en väldigt hög klass. Jag har en svaghet för Toshiro Mifune, jag gillar ju allt han är, men även det övriga tycker jag har väldigt stabila. Den här mannen till kvinnan som blir mördad av, man vet inte och riktigt om det är våldtäktsmannen som har hört, eller kvinnan, hans fru som har dödat honom. Mm. Men i alla fall, hon säger, hans blick, hon beskriver den som så otäck, och så får man se han till, och det är verkligen det är ett stort skådespeleri. Mm. Ja, hon säger väl någonting så där med döda mig hellre än titta på mig så där, eller sånt tag med någonting liknande. Ja. Samtidigt vet man ju inte ens om det har varit någon våldtäkt. Nej. Om du kollar på banditen så så var det ju frivilligt. Precis. Mm. Ja, det är svåra saker det där. Men nu i den här filmen, hur var det du sa, 73 år gammal eller någonting? Ja, 71, den kom 1950, så att den är 71 år i år då. Ja. Men funkar den idag då, kan vi prata lite grann om kanske? Är det någonting man kan kolla på, tycker du? Ja, absolut, alltså jag har 71, har absolut ingen betydelse. Varför? Vad är det som gör så att den håller idag? Därför att filmen säger att vi alltid förskönar, eller med ett annat ord, ljuger faktiskt. Det är ju det vi gör. Det är kanske till och med ännu tydligare idag med framförallt sociala medier. Man lägger ju gärna upp liksom
ja, men när man bakar bullar, ja, när man är ute och går på en promenad. Men det är ju ingen som lägger upp när man liksom städar eller sådana grejer. Nej. Eller misslyckas med bullbaket. Nej, de är fina, men de smakar för mycket salt liksom. Ja. Nej, precis. Va? Så att jag håller nog med om att den här filmen är bra, och Kurosawa är ju ändå en filmskapare som jag verkligen gillar. Så att jag håller med dig, Lars, att det här är en bra film som funkar även idag. Även om det finns andra Kurosawa som vi skulle kunna rekommendera. Vi kanske dyker upp något mer så småningom om vi fortsätter den här kanalen. Ett tag till så blir det nog säkert mer Kurosawa. Alla hans andra odödliga klassiker. Verkligen. Du sa att han har mångsidor, och det kan jag verkligen hålla med om. Ja. Alltså det, varenda film egentligen är ju... Ja, det är någonting annat. Jo, så är det. Han gör ju... Det finns, man brukar ju säga att det... Eller brukar säga, det finns ju ett antal stora konstnärer inom... Ja, både litteratur och... De gör samma film om och om igen. Eller skriver samma roman om och om igen. Det gör inte... Och det är inget negativt i det. Det kan vara en stor roman fast man skriver om den hela tiden. Va? Mm. Eller samma, det kan vara en väldigt bra film som man gör samma. Man gör om. Men det gör inte Kurosawa. Det gjorde inte Kurosawa. Nej, utan han hittar ju tema. Om du kollar på min absoluta favoritfilm med Kurosawa, den är Der Zuzal, eller Vägvisaren som heter på svenska. Mm. Den har också ett väldigt simpelt tema som är. Alltså, den här handlar ju om människor att vi ljuger för varandra. Den där handlar om osannolik vänskap där det sås alla. Liksom. Det är en simpel... Och tigrar. Alltså, jo, men det är liksom, det är en simpel idé, men han gör det så fruktansvärt bra, tycker jag. Ja. Ja, men ska vi låta det vara slutord då i den här, eller? Vill du säga något mer, tycker du? Ja, se den. Jag måste hålla med Lars här. Se den verkligen, för Rahman är ju en fruktansvärt bra film. Men nu skulle vi gärna vilja att ni gillar, delar och prenumererar. Och så måste vi absolut tacka Lars för att du ville dyka upp på den här kanalen igen. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, hej då! Hej då!